basically what we're experiencing right now is two master chess players sitting at the board. And one of them looks down at the board and sees that he's in checkmate in seven moves. And he looks across at his opponent, and he knows that his opponent sees it too. So there's no getting out of it. So at this point, the loser can only prolong the game. Both players know the game is over. It's only a matter of time before he does this, and then you're forced to do this, and then he's forced to do this, and eventually checkmate. Based on the rules of the game, the bad guys have already lost, the good guys have already won. Yes, there's moves left on the table, but those moves are being forced by the player that is going to win. The only way that checkmate can't happen is if the player that's winning makes a mistake. But from all of the information that I've gathered, all of the information that's been given, all of the information that's been vetted to me, it seems pretty obvious that the good guy player on the side of the chessboard knows exactly what has to be done to win the game. And so at this point, any mistake would be all but impossible. And I'm sure most people sitting watching a chess match between two advanced chess players know the game's over long after the two players know it's over, because they can't see the board and see that there's only seven moves left. Ja, Conny. Ja, Carl. Då är det en ny vecka. Det är det, faktiskt. Fantastiskt. Vågar vi tro på att det blir en händelserik vecka? Men det vågar vi tro på, tror jag. Ja, det vågar vi faktiskt. Ja. Det tror vi faktiskt att det blir. Men det blir en myslös vecka. Ja, förhållandevis i alla fall. Idag är det ju mys, och möjligtvis så skulle vi kunna slöjda till någonting på onsdagen där kanske. Men fredagen är helt körd. Ja. Det är såna tider nu, helt enkelt. I hög grad. Ja, vi skriver den 14 augusti 2023. Nu är vi två veckor in i det här månaden. Ja. Och jag har väl ändå postulerat att jag tror att det kommer att hända något den här veckan. Det har jag ju sagt rätt länge sådär. Och jag tror jag blir lite sansbåd faktiskt. Det gör jag med. Jag ser ingen anledning till att dra tillbaka det troendet, om man säger så. Det... Nej, faktiskt inte. Så det är så. Ja, och som sagt, det är måndag. Och då, ja, kära vänner, det är dags för ett måndagsmys. Där kom det. Ja. Ja, så vi börjar med att tacka allihop. Det kan vi göra. Ja, vi tackar för gåvor på Swish och Patreon. Vi tackar för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Och som sagt, det här med underbara bloggar eller wonderblogs eller wonderpods eller sånt där. De för ju sitt krig på sina flanker eller sina dimensioner, har ni hört mig säga. Och vad menar jag egentligen med det? Ja, det handlar ju någonstans om att vi måste enas kring problemformuleringen. Och det är svårt liksom att se hur de här persondiskussionerna egentligen ska leda dit. Någonstans. Nej. Ja, det är lite så, va. Det kan man ha lite grann för att, så att säga, ja, avge flankerande eld så att säga och få, ja, kraftsamla i annan riktning för att nå lokal överlägsenhet i tid och rum, brukar man säga då.
Det skulle man kunna faktiskt göra. Man kan göra den liknelsen lite grann. Här. Och det går ju rätt bra, så får man säga. Mm. Ja, det tänker jag nog ändå. Ja, får man nog säga. Det går riktigt bra. Det blir lite tjurigt och så på sina håll mellan varv och sådär. Men det är ju så. Det är som det ska vara, förmodligen. Ja, det är ju vad det är i den meningen. Det är ju bra. Ja. Och sen när det gäller det här om att enas och sådär liksom. Men seriöst alltså, vad är det man ens kan enas om? Ja, man kan ju enas om att man inte är enade då liksom. Det är ju det. Men i övrigt, och det är ju liksom bara fakta. Ja. Omständigheter i sak. Ja, lite så. Ja, det finns inte mycket annat att enas om liksom. Och det där med förlåtelsen, det är konstigt också, tycker jag. Men jag tror vi har sagt det många gånger, det här med att uppriktigt söka förlåtelse, det är liksom, ja, det är lite av formalia kravet alltså. Den där jag tror det kan skrämma en del människor eftersom de inte är redo att förlåta. Nej, lite så kanske. Det kan du ha. Och det där blir ju fan lite dumt liksom, man tänker på, för om ett av problemen här i världen är att folk inte förlåter tillräckligt mycket, och det kan man säga att djupa staten är inte de förlåtande typerna. Nej. Vad blir det för ändring då om vi liksom skiftar det där och man ger fan i att förlåta, vi fortsätter låta bli att förlåta liksom. Och sen, men det beror väl också på ordförståelse, förmodar jag. Vad innebär förlåta för dig som människa? Ja, men så är det väl också. Ja, alltså, man som säger Ja, alltså, så, som jag fattade ibland, så en del, de menar när något är förlåtet så är det glömt och sådär också. Nej. Förlåta inte. Och glömma, det är inte samma sak. Inte i nej. Det glöms fan ingenting. Men liksom, alltså, och vad är liksom, när blir någonting praktiskt? Och när blir någonting opraktiskt i det här? Vad är det som fungerar och vad är det som inte fungerar i förhållande till dit du säger du vill? Ja, det är ju lite så. Det är inte bara lite så, det är helt och hållet så. Ja, ja, men du kan väl börja med dina grönsaker då? Jag såg en lite blänkare här på i Omni precis så jag slängde upp denna. Och de säger då att spannmålsskörden blir upp till 15% lägre i år. Mm. Och det är en bra kombination, för jag vet att de har haft ökade omkostnader i alla fall. Det är nog roligt. Ja, men det kanske slår igen vid konsumentleden. Skulle kunna göra det, vet du. Och jag menar, det är ju så jävla sinnessjukt givet vad pengar och ekonomi är för någonting. Mm. Att det är för dyrt odla mat. Ja. Men fan, hur i helvete? Ja, det har gått ända dit. Det är helt otroligt. Ja, den ICA-handlare här om dagen. Här om dagen. Ja, just det. Och ja, men han var inte heller helt sådär okej med prisbildningsmekanismerna numera. Det är så alltså. Det tar sig. Ja, det var lite udda tyckte han det här liksom. Och ja. Ja. Nej, man vet ju inte. Jo, det gör man ju. Det gör man ju, ja. Precis. Jaha, och en nationell telesamverkansgrupp för fredstrida kriser och höjd beredskap har Martin hittat något inslag om här. Och i promemorian föreslås att det inom beredskapssektorn för elektroniska kommunikationer ska finnas en reglerad nationell telesamverkansgrupp med uppgift att delta i den fredstida planeringen för totalförsvarets behov av elektroniska kommunikationer vid höjd beredskap och i planeringen och samordningen av åtgärder inför och vid fredstida krissituationer. Och man kan väl säga så här att det luktar väl lite grann som att den där samverkansorganisationen, den har nog funnits, men kanske möjligen har den inte varit så där jätteofficiell. Ja, så kan det vara. Men nu ska den nog göras mer officiell. Och det handlar ju om den här beredskapshöjningen. Vi hade ju en uppdrag, vi kommer till det, men det kommer ju till det. För bara 10 år sedan. Ja.
Ja, det verkar vara speciellt alltså. Ja. Ja. Det kommer ju mer då. Det handlar, ja, det handlar en del om kärnkraft, kärnvapen. Ja. Mm. Konstigt det där. Jo, jag tror vi har nämnt det någon vid något tillfälle. Att det skulle kunna komma att bli så eventuellt, ja. Ja, det har vi faktiskt gjort någon gång sådär. Mm. Så. Och sen visar det sig att sjöbusarna då är den här riktiga miljöbovar alltså. Ja, ja, det kallar man så. Ja, de här 90 000 lastfartygen alltså. Ja. Oj, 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 oj. Conny, vad har du gjort? Jag har lovet. Jag upptäckte den här miljöförstörningen då 97. Alltså, jag tänkte nej, jag kan inte, nej, jag måste gå i land. Jag kan inte åka runt och förorena planeten, tänkte jag. Och det visar sig alltså, de samlade utsläppen av svaveloxider från de här 90 000 fartygen fortfarande år 2009 var 20 miljoner ton. Detta motsvarar 260 gånger hela världens bilpark alltså. Ja. Ja, 260 år sedan. Ja. Ja, jag tyckte hela bilparken var 760 miljoner bilar. Man måste ha... Är det hela bilparken? Jag tycker man ingen aning faktiskt. Ja, spelar roll liksom. Hela poängen i hur som helst liksom att... Mm. Ja, de släpper ut mer än vad bilparken gör i stort sett. Och vem är det som får restriktioner på sig liksom? Ja. Redarna eller privatbilister? Ja, det kan man ju fråga sig. Och behöver man fråga sig det så då har man inte hängt med faktiskt. Alltså man levt så men så kan man kanske säga. Ja. Ja. Ja, det är lite konstigt alltihop det här. Ja. Och sen hade vi ju den där bilbåten här om sistens som brann utanför. Ja, det var väl konstigt. Ja, jag hörde väl inte mycket mer om så här. Nej. De bara försvann liksom. Ja, ja det verkar märkligt. Och på Marviken där har jag hört att de ska... förvara batterier i containrar. Ja, ja. Ja. Det med elbilar verkar konstigt också. Ja. Är det ingen risk om man förvarar såna här busiga batterier då? I så där stora container och så måste det vara oerhört brandrisk och såna grejer. Kanske. Ja, alltså vad jag har förstått så är elbilarna så är det batteriet. Alltså, jag kan inte tänka mig att det är något annat bara för att du plockar ut batteriet från bilen och sätter det i en container. Nej, jag vet inte. Nej, det är det inte. Och så oteknisk så har man koll på det där. Nej. Jag vet bara vad de har skrivit. Och i USA så rullar det väl på med underlivsporslin. Och det verkar lite som att underlivsporslinet sitter lite i utförsbacke nu alltså. Ja, det är förvånande att han är fortfarande i kvar alltså. Men det är Och det här är ju konstigt alltså. Och han har ju faktiskt... någon från Delaware som ska utreda det här om Hunter Biden. Det är ju konstigt. Ja, det land David Weiss. Ja. Han blev ju precis utnämnd dessutom av justitieministern Garland då till special counsel här nu då. Mot reglerna dessutom, för det får inte Garland lov att göra. Men på hela poängen med det är ju då alltså att då får inte David Weiss vittna. För då kan han säga, jag håller på med en utredning. Ja. Hela poängen med det. Ja, men det är så billigt och genomskinligt nu så det är, till och med svenska borde kunna se det faktiskt. Ja. Mm, och i Afrika med kolonialiseringen, det verkar hetta till alltså. Det är nog färdighaft med det, ja. Mm. Det verkar det som det är. Ja. Ja. Men att det tar ju ett tag alltså. Det är inte bara att kasta av sig oket liksom. Nej. Och de har ju sina saker att ta hand om också förmodligen. Ja. Man kan väl säga så, de är inte fullkomliga i Afrika heller som individer. Nej. Nej, det är ju det liksom. Konstigt det där alltså. Men jag är helt övertygad om att de kommer att göra mycket bättre ifrån sig utan de här jävla kolonialmakterna. Ja, men det är jag också. Ja, det är jag övertygad om. Mm. Och en förutsättning för att de här kolonialmakterna ska kunna hålla på då i modern tappning, det är det här offshore-banksystemet alltså. Mm. Mm. De här skatteparadisen under brittiska kronan. Mm. Mm. Undrar om monarkin måste liksom... rubbas på något sätt för att komma till rätta med det här, tror du det? Skulle man kunna tänka sig att det är så? Det skulle man kunna tänka sig, ja. Kanske Donald Trump kanske var inne på det lite grann, jag vet inte.
Ja, jag uppfattade faktiskt som att han var det. Ja, jag också faktiskt sådär. Men det är också en sån här sak liksom som man tycker att... Men det går ju inte att visa, Conny, för det kan man ju inte bevisa. Nej. Att han var inne på det. Nej. Och är en stingoperation allt det här bygger på? Uh-huh. Ja, då lär vi ju inte få se några bevis förrän... Förrän det är rättegång, ja. Ja, men typ. Ja, innan dess lär det inte bli något. Nej, det är väl själva poängen med det, är inte det? Ja, jo, det är hela... Jag tycker det är fräckt av dem att inte tala om det innan, alltså, säga som det är. Ja, faktiskt. Jag tyckte faktiskt Trump, när han åkte ner för rulltrappan där då, 16 där, så skulle han fan sagt det liksom bara. Att nu kör vi igång med stingoperation här. Ja, för trots allt så, jag vet att jag själv har nämnt det vid något enstaka tillfälle, det här att han tog inte jobbet, så att säga... Utan att vara lite medveten om vad fan det innebär och vad han vill åstadkomma. Ja, det kan verka förmätet att uttrycka sig på så vis. Men jag tror upp... Ja, det gör det. Ja, det tycker jag också. Faktiskt. Ja. Ja. Och det här är ju rätt mycket pengar då, alltså, som det handlar om. Ja. De påstår ju liksom att de här skatteparadiserna kan kosta... Länder då, alltså 4,7 triljoner dollar. Ja. Ganska många pengar. Sen är ju pengar vad det är i och för sig. Men det, hela poängen är liksom, varför i helvete ska vi ha skatteparadis? Ja, det kan man fråga sig. Ja, men vad fyller skuggbanksystemet för? Nej, inte skuggbanksystemet utan offshorebanksystemet. Vad fyller det för funktion? Är det till för folket? Är det till för befolkningen? Är det till för... Jag vet inte, alltså. Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Jag kan säga så, mig vetligt så känner jag faktiskt ingen som har ett konto i ett sånt här skatteparadis. Men klart, om folk har det kanske de inte talar om det, så kan det också vara. Det kan vara så. Ja. Nej, men det är också en sån här jävla grej, så jag fattar inte ens. Vad finns det att diskutera? Det ska bort. För det lider bara fråga hur man tar bort det på smidiga sätt. Utan att det blir världens kaos. Mm. Exakt. Men man kan väl säga att den här Donald Trumps prinsessa på vift där, Meghan Markle. Ja, Meghan. Hon öppnar ju en dörr där genom att gifta sig med Harry. Harry, ja. Rödhårige Harry. Ja, han gjorde ju det, alltså. För hon var amerikan. Hon är väl fortfarande amerikan, tror jag. Ja, dessutom. Ja, visst, så är det ju. Mm. Och då fick amerikanska IRS tillgång rätt in i kungahuset. Ja. Oj. Och sen åkte Trump och hälsade på drottningen och sen dog hon. Ja. Och så hade vi världens gladaste Charles på sin kröning. Liksom. Han såg ut som att svårt gifta, stackaren. Ja. Ja, det verkar ju konstigt i alla fall. Det verkar vara mycket pengar som snurrar i de här sammanhangen. Ja, men så är det. Det såg jag också häromdagen här nu. Jag delar alltså här, men det var just det brittiska kungahuset, eller dyraste av dem alla. Jag tror det var, fan var det, 1,7 miljarder. Men det var inga problem. För de ägde nämligen någon jävla vindkraftspark ute i havet som de räknade med att få massa pengar. Ja. Vi får se hur vi går. Ja. Ja. Det var ju konstigt, alltså. Ja. Och det verkar precis som att den här pandemin kom till för att möjliggöra det här valfusket med poströster och såna här saker. Vi har ju mycket poströster i Sverige, men vi har ju inget fusk sådär som de har i USA. Och valintegriteten i Sverige, den är oöverträffad, alltså. Det är oöverträffad var ordet, faktiskt. Ja, det var ordet. Faktiskt, det var mycket, mycket träffande beskrivning. Ja, precis. Mm. Ingenstans är det så jävla ludermässigt, skulle man kunna säga. Det kan jag också säga. Ja, vi har ju valhemlighet, tack och lov, alltså. Ja. Ja, det är så får man det argument, ja, men det har vi ju då för att staten ska kunna jaga dig för dina politiska ord. Men för fan, det är ju staten som garanterar att jag har rätt att säga och tycka vad jag vill. Är det dem jag ska mörka för först och främst då, liksom? Mm.
Ja, men det är ju bakvänt. Jag menar, är man inte ens beredd att ställa sig upp? Ja, det hamnar man med också. Sitt namn. För att försvara rätten och välja. Ja, då vet jag inte vad man är inte beredd att ställa sig upp för så mycket, tror jag då, i alla fall. Nej. Verkar jag, nej. Det är inget gott tecken i alla fall, det är det inte. Och sen är det med demokrati. Det är inget bra system. Nej, det var ju något som man sa. Det är inget bra system, men det minst dåliga systemet. Tror jag, ja, så kan man säga. Winston Churchill tror han hette. Ja, det var så kanske. Men vad är egentligen demokrati? Ja, rent etymologiskt så är det ju folkstyre. Ja. Men vad innebär det för någonting då egentligen? Ja du, i dagens samhälle. Nej. Idag har vi, om vi nu ska kalla det för folkstyre då, säger vi det. Men då är det ju väl i alla fall någonting som tar avstamp i individens medvetande. Det börjar väl där hos individen. Måste det faktiskt. Ja. Så då. Och om inte individen är särskilt medveten om särskilt mycket, så visst, det går väl att kalla det till nöds, kalla det för demokrati, men det är lika förbannat så att det är strävan efter en ökad medvetenhet som är poängen i det här. Det vill säga att folkbildning är vad det är. Jajamän. Och det spelar ingen roll vad du kallar det liksom. Och sen är det ju också som så här alltså, att demokrati, precis som du sa där, va, eftersom demokrati är en utopi. Ja. Vi kommer aldrig och nå fulländad demokrati. Inte en chans i helvete. Såklart inte. Nej. Och just därför är det precis som du säger. Det ligger i strävan. Ja. Det är bara en variant på att det är liksom resan som är målet. Inte målet i sig. Nej, det är lite grann som att många tror att chef och ledare är samma sak. Ja, det har du. Ja. Men man kan väl säga bland Sveriges rätt så många chefer, så är det nog 99,99% som är ledare. De andra är det inte. Det är liksom den bistra verkligheten. Faktiskt, ja. Ja. Så är det ju. Jaha, om ni då, igen, tänker ni inte be om ursäkt till talibanerna? Men talibanerna har ju på något vis kommit till rätta lite grann med narkotika eller opium, odlingen av opium. Ja, det verkar ju så. Ja. 99,99%. Det är ju andra gången de gör det. Ja, 99,99% i vissa regioner har de tagit bort. Ja. Ja. Så svårt var det tydligen att stoppa den här opiumodlingen. Ja. Och man undrar, vad gjorde vi egentligen där, Sverige då? Det är en bra fråga. Ja. För nu reser sig nämligen frågan. Amerikanska medier och Zero Hedge hade en artikel igår om det här. Var ju jättekonstigt, tyckte man. Liksom, vad fan pysslar amerikanerna med? Ja. Kanske de behöver de här svarta pengarna så skulle för att finansiera sina... Ja, man måste ju, man ska betala Legoknäktar till exempel och miliser och så. Då måste man väl ha lite pengar. Det kostar väl lite med vapen och såna grejer. Ja, så är det ju. Även om man tillverkar dem själv och så tänker man ju ge bort dem utan man vill ha pengar. Ja, precis alltså. Ja. Och talibanstyret i Afghanistan kräver en ursäkt från Sverige alltså. Och har förbjudit all verksamhet i landet. Och det har gjort att flera organisationer som finansieras av svenskt bistånd tvingas pausa eller stoppa sin verksamhet helt, skriver Ekot. Tror du talibanerna har räknat ut det? Jag tror de är självskådare helt enkelt. Ja, de vill bara plåga sig själva. Ja, självplågade masochister. Ja, jag tror det är lite religiösa fanatiker. Ja, men precis. Alltså, det tror jag också. Ja, jag tror att det är det faktiskt. Ja. Johan Forssell, moderat, tänker i alla fall inte be om ursäkt. Han betonar alltså att han inte tänker göra det. Och han ser väldigt allvarligt på det här. Naturligtvis inte. Alltså, talibanregimen är en förkastlig regim som kränker sin egen befolkning, säger Forssell. Och det är naturligtvis klart att det finns en stor fördel att kränka andra länders befolkningar i sin egen, om man vill sitta kvar som politiker. Så är det. Jag är helt säker faktiskt att det finns ett antal svenskar som tycker det är rätt bra att man
jävla sätter åt mot dem där. Ja, tyvärr. Utan en enda tanke på hur de här... Utan en enda tanke? Ja, men vem har finansierat de här talibanerna egentligen och hur gick det där till och vilka har tjänat på att de här har existerat och vem har dragit, är det talibanerna, det är deras fel där tror jag. Eller är det någon slags sån här köptyper också kanske? Det finns nog den varianten med, ja. Ja, det skulle kunna göra det, men det vet ju inte vi så där. Vi kan i alla fall konstatera att vår kära biståndsminister då, Johan Forssell från Moderaterna, han tänker inte be om ursäkt, så därför kommer han heller inte att bli förlåten av talibanerna. Nej. Det var roligt för honom. Nej. Jag kan mycket väl tänka mig att be om ursäkt till talibanerna för all jävla skit som våra svenska globalintressen har ställt till där borta. Jag har inga som helst problem med det. Nej. Faktiskt. Ja, och de här terrorhoten då, det är klart att talibanerna blir arga liksom nu. Och då ökar, om terrorhoten mot Sverige, intensifierat arbetet, svarar den här figuren då, i den frågan. Och Storbritannien varnar nu sina medborgare för terroristattacker i Sverige, och det förvånar inte justitieminister Gunnar Strömmer. Det ligger i linje med de bedömningar våra svenska myndigheter gjort, säger han i Morgonstudion. Och det är efter en vår och sommar med ett antal uppmärksammade händelser, däribland flera koranbränningar, som flera länder, däribland USA och Storbritannien, uppmanar sina medborgare till försiktighet vid besök i Sverige. Strömmer säger i SVT att både Säpo och regeringen under sommaren kommunicerat att Sverige blivit ett allt mer prioriterat mål för terrorattacker än vad vi var, eller vad landet var för ett halvår sedan. Alltså, vi har vidtagit ett antal skärpande åtgärder. Vi har gett Säkerhetspolisen i uppdrag att intensifiera arbetet tillsammans med 14 andra myndigheter som ingår i ett nära samverkansråd när det gäller arbetet mot terrorism, säger han. Ja... jag vet inte jag. Nej, det enda man vet är liksom att fan, det är mycket prat om terrorism och konstigt här alltså. Och Sverige verkar av någon märklig anledning liksom hamna mer och mer i fokus liksom. Konstigt alltså. Och det är ju lite lustigt ändå liksom. Han är justitieminister, va? Han är bra och myndigheterna är bra. Allting har ökat, men Säpo låter det ligga kvar på en trea på en femgradig skala. Ja. Och då är väl Säpo ändå politiska, va? Ja, jag tror det. De har satt under inrikesministern. Ja, jag tror det. Eller om Damberg kanske la beslag på dem själv, helt enkelt. Nej, det kan man ju aldrig veta. Ja. Och oppositionen då, eller om vi ska kalla dem för någon sånt, jag vet inte. Men de anser nu att Richard Jomshoff då, han med hållningen där, kan inte sitta kvar som ordförande i justitieutskottet. Nej, det är klart alltså. Och då vill jag fråga, vem är det som skulle kunna göra det idag av våra svenska politiker? Jag vet faktiskt inte. Nej, det gör inte jag. Faktiskt, jag har inte ett. Och han förmedlar hans hatiska budskap i såväl traditionella medier som på sociala medier. Socialpolitikerna, höll på sig med Socialdemokraternas rättspolitiska talesperson Ardalan Shekarabi, sa att Jomshoffs agerande som ordförande i justitieutskottet äventyrar Sveriges säkerhet. Ja, det vet jag. De vill internera honom nu. Ja, precis alltså. Det är märkligt. Jag undrar faktiskt vad Wallenbergs agerande, undrar hur mycket det är med till Sveriges säkerhet. Nej, det har jag också inte klart för mig heller. Ja, här kan man fundera på. Ja, men faktiskt. Alltså. Å andra sidan, Wallenberg har ju liksom ingen officiell politisk position helt enkelt, så de har ingen inverkan då. Det är lite som presidenten där borta i konstiga länder och sånt där. De, ja, men så. Alltså, de går ju inte mutbar liksom. Nej, exakt. Nej, men precis. De har inga positioner, så de inte... Ja. Nej. Jävlar. Och om ni tar upp det här som vi kommer tillbaka till sen, ledare idag då, kärnkraft, kärnvapen och Barbie.
Och jag vet inte om optiken egentligen kan bli så mycket mer tydlig än vad den är. Det handlar om filmer då, Barbie och Oppenheimer. Vi får nog hoppas att den kan bli det, för det verkar trots allt behövas, tyvärr. Mm, ja, det gör ju det. Ja, jag tycker det är tydligt nog så det verkar. Ja. Den röda tråden på måndags ledarsidor har med både kärnkraft och kärnvapen att göra. Ja, vi har ju pratat lite om kärnkraft och kärnvapen och så vidare, om tungvatten och... Ja, Christian Birkeland och... Ja, någon gammal båt, civil båt där och små ubåtar. Ubåtar och ja, mycket sånt där har vi pratat om. Ja, det är mycket, ja, faktiskt, nu när du säger det, så det har varit det. Det är ja. Så ja, ja. Ja, Aftonbladets Fanny Jönsson menar att Sverige behöver utveckla och förändra sin elförsörjning för framtida behov, men skriver att alternativen även måste vara trygga, inte minst om man talar om byggandet av nya kärnkraftverk alltså. Ja, det har ju vi pratat om det där. Hur är det med de SMR:erna som står, så stod redan 1955 på de... Savanna heter de. Savanna, ja. Och där dök de där gubbarna från FNV motsvarande. Dök upp. De gjorde ju det, ja. Med sina små... Det är ganska fantastiskt. Jänkarna får för sig, nu jävlar ska vi bygga en atomdriven... Första hemligt som fan. Ett atom, och vi ringer ett par svenskar och frågar om de vill vara med. Och kolla lite sådär. Ja. Inga norrmän, inga danskar, inga ugandaiter, inga från... Nej, två svenskar. Var det konstigt? Ja. När skrev Birkeland sitt första brev till Wallenberg? Jag tror det var 1906 noga räknat. Det tror jag med, alltså. Ja. Det är ganska länge sedan det. Ja, det handlar om kärnkraft. Ja, det gjorde det. Mm. Han var färdig med det, påstod han då. Ja, så alltså. Ja. Sen dog han. Sen dog han, ja. Och alla papperna försvann. Ja, gjorde ju det. Alltså, så festligt. Aftas. Ja. Det var ju otur, att Gustav Oscar var där nere också. Ja, han var ju det. Som av en slump. Ja, men det kan inte haft något med varandra att göra. Nej, det tror jag inte. Det var ju trots allt en släkting bara. Ja. Ja. En sak kan vi nog alla vara överens om, säger den här Fanny Jönsson då. Om vi ska ha kärnkraft så måste den vara säker, annars kan konsekvenserna bli förödande. Ja, det kan de bli, kanske. Eller inte. Enligt Expressens ledarredaktion är det dags för Socialdemokraterna att bli tydligare i sin hållning när det kommer till ny kärnkraft, när Sverige äntligen har en regering som är för kärnkraft alltså. De skriver att den S-ledda regeringen tidigare satte spiken i kistan för ny kärnkraft, eller diskussioner om det i vart fall. Och om man nu kan börja kompensera för alla år som gått förlorade genom S-politiken. Utöver kärnkraften måste Sverige även välkomna en ny kärnvapendoktrin, skriver DIs ledarskribent Ellen Gustafsson. Helst NATO, står tanken på att stå ut. Utan kärnvapenskydd är skräckinjagande, förstår du alltså. Skräcken syns i svenskarnas något fluffigare filmval, enligt Gustafsson. Ja, begreppet något fluffigare, det låter bekant. Det låter som du, Conny, eller som jag kanske, jag vet inte. Ja, jag har hört den där den kombineras för faktiskt. Ja, i valet mellan att se filmen om The Bombshell Barbie eller den faktiska bomben Oppenheimer har flest besökare i både Sverige och andra länder föredragit den förstnämnda. Det är enkelt att förstå varför. Men det där är egentligen inte en DE-artikel. Jag tror det var en Svenska Dagbladet-artikel, för den kommer tillbaka här. Och då satt den åtminstone i Svenska Dagbladet. Men det kan ju vara som det är. Och nu har man väl kommit fram till på många håll att det här med Zelensky, han är kanske inte riktigt så otadlig som han hade tänkt sig, va?
skulle kunna vara så faktiskt. Ja, det skulle kunna vara så alltså. Han verkar ha några små brister och skavanker. Ja, men så där alltså. Och media överväger scenarier för både mjuka och hårda ersättare för honom då. I synnerhet föreslår Politico att om den ukrainske presidenten dödas kommer val fortfarande hållas i Ukraina under undantagstillstånd. Ja, det måste bli väldigt legitima val i så fall. Mm. Men så. helt fria ja. Från kontroverser. Ja. Dessutom publiceras en intressant sociologisk studie i Ukraina som särskilt rapporterar att 78% av ukrainska medborgare är säkra på att presidenten är direkt ansvarig för korruption vid makten och militäradministrationen. Opinionen verkar ju redo om man säger som så. Ja, men det verkar väl så. Ja, det är likadant borta i USA. Jag såg där var det 2/3 av folket nu som var hyfsat övertygade om att ja, det var fusk i valen. Och, eller 6 januari var liksom det staten som har anordnat det. Och Biden-familjen är superkriminell. 2/3 av befolkningen där borta. Det verkar inte så lovande. Inte för Biden, nej. Verkar inte det, nej. Faktiskt. Och du kommer tillbaka, den vill inte riktigt släppa, det är lite som sakerna i Sundsvall, det biter sig fast där med arbetsförmedling. Det verkar så här, förstår du, som att de här lirarna som jobbar som såna här coacher och såna här grejer, de verkar ha, ja, så att säga, flinka debiteringsfingrar helt enkelt. Alltså. Det verkar de vara vet så. Hur man skriver ut en räkning. Ja, det kan man säga, va. Och det visar sig att över 400 miljoner kronor kan felaktigt ha betalats ut årligen när Arbetsförmedlingen ersätter de fristående leverantörerna som idag ska hjälpa arbetslösa. Ja, och inte nog med det, de här man när de går på såna här understödsgrejer då. Då verkar det precis som att hela tiden när de här godkänns så verkar det gå en kickback tillbaka till de här som jobbar på Arbetsförmedlingen. Det är också konstig grej. Förvånande rent ut sagt. Ja, det var ett jävla körning med sånt på 90-talet vill jag minnas. Så det här har tycks ha hållit på en stund alltså. Ja, det var nog för 90-talet mitten, men då drog jag igång min egen firma där och det gjorde jag via Arbetsförmedlingen. Och de ville ju väldigt, väldigt gärna skicka mig på kurser och sånt där. Hon var så himla besviken för jag skulle öppna tatueringsstudio då. Mm. Så när jag kom tillbaks där hade sagt det och kom tillbaks på återbesöket. Så utbrast hon med mycket besviken ton att det behövs ju ingenting för att bli tatuerare. Det fanns inte en jävla kurs hon kunde skicka mig på. Det blev en ekonomikurs fick jag skicka mig på en vecka. Jaha. Ja. Det kom första dagen så kom läraren in där så skrev han på whiteboard-tavlan Kumriff. Med stora kontant bokstäver. Utan moms rakt ner i fickan. Ja, det skrev han med stora bokstäver på whiteboard-tavlan. Så vände han sig och frågade om det var någon som visste det. Och det satt liksom 12 stycken matroser och det var ingen som visste det. Mm. Och så sa han det, kontant utan moms rakt i fickan. Ja. Och det är den där jag kommer ihåg från den här veckan överhuvudtaget. Ja. Faktiskt. Ja. Däremot så gjorde jag aldrig så. Nej. Jag förstod ju att det var inte... eller hur? Ja, men så alltså. Ja. Och HBQT, det verkar gå så där alltså. Bokstavsmänniskorna. Ja. Jag undrar om... Bydén... Inte Bydén, utan Bydén... Nej. Jag undrar om Bydén känner till någonting om det. Han brukar gå i Pride-tåget ju. Det gör han ju. Ja. Att han inte tänker på att det kanske framstår som att han är lite politisk. Och i handen så säger väl det lite grann om det övriga befälskåren kan möjligen då. Tycker jag. Nu tror jag inte alla går i Pride-tåget så det måste finnas... Det tror inte jag heller. Nej, det tror inte jag. Nej. Absolut inte. Jag tror till och med finns rätt många som inte gör det. Ja, och det kan ju till och med vara så att det är de som inte gör det och kanske har lust att diskutera våra kära ÖB där då, att de är tillsagda att det är ju farligt för han ska göra vad han gör just nu bara. Ja, det kan ju vara så att det här är ett sätt att bevisa att, eller belysa ska jag säga, att militären är nog lite mer politiserad än vad som är riktigt lämpligt. Skulle kunna vara det faktiskt som syftar till. Svårt att säga. Ja,
Men jag såg att många piloter har gått tillbaka nu. De var nöjda med lönerna och arbetsvillkoren igen. Så. Mm. Ja, det är bra. Vilka krigare. Mm. En fin anledning. Mm. Varför vill du bli militär för att tjäna pengar? Mm. Och med det sagt så det är klart du måste tjäna pengar. Systemet är byggt så det är inte det liksom. Ja. Det är ju som vi har sagt några gånger förut. Så här, men gör sjuksköterska till världens bäst betalda jobb. Du kommer få en jävla massa sjuksköterskor. Men det är nog inte alla de som borde vara det. Nej. Ja, det kan ju vara det. Mm. Faktiskt. Det är det med att gå liksom, efter pengarna som första prio. Liksom, för det man ska försörja sig på. Mm. Ja. Ja. Ja du. Mm. Och situationen i USA, den är ju lite speciell nu får man nog säga. Och som vi har sagt, det här kommer slå in via det amerikanska valet. Mm. Nu vet inte jag hur många gånger jag har sagt det, alltså, men ja. 22 349. Jaha, vad bra att du har bokfört det. Ja. Och ända sedan den djupa staten genomförde valfusket så därmed att man så att säga störtade den lagligt valde presidenten aktiverades den militära delen av den amerikanska statsförvaltningen alltså. Mm. Och tillsammans med Donald Trump har man då styrt USA hela tiden. Militären har alltså kontroll i det här och det betyder i förlängning att alla måste ta order från militären för det är alltså regisserat spel det här. Mm. Och så kan man ju misstänka då att om det gäller i USA och vi har, ja så att säga, ska med i NATO. Vi har dessutom skrivit bilaterala avtal med massa olika parter. Mm, det har vi gjort, ja. Ja. Och nu verkar det bli beredskapshöjning här. Ja. Det ligger i korten på något vis alltså. Ja, det är det. Och många tycker ju att det här verkar ju vara liksom helt sanslöst och utan logik alltså. Sanslöst är det, men logik finns det faktiskt. Ja, det kan man säga sådär. Å andra sidan med det sagt så ska man ju veta att även vansinnet har sin logik. Så. Ja, men så kan man ju säga också. Ja. Men om det här nu bygger på att samhället ska utvecklas. Mm. Hur gör man på det mest effektiva sättet för att nå en så medveten befolkning som bara är möjligt alltså, och kanske framförallt för att uppnå den miniminivå som krävs för att kunna implementera de förändringar som faktiskt krävs för att ge effekter i praktiken. Hur gör man liksom? Man visar folk eftersom de inte vill förstå annars. Nej, de måste se bilder alltså, annars går det inte. Det går inte. Ja, bilder alltså upplig. Det är en oerhörd svårighet det här med abstrakt tänkande alltså. Mm. Mm. Det är inte bara på Riksbanken alltså. Ja, det var länge sedan man hörde något om Åsa-Nissen. Ja. Nej, men det blir ju så här liksom att Om man inte kan räkna ut vad som troligtvis eller mest sannolikt kommer att ske i framtiden givet den information man har i nuläget. Mm. Då blir man tvungen att uppleva det istället. Genomlida det. Ja, men så är det väl då? Det finns två sätt. Liksom, antingen räkna ut i förväg och säga men fan, det där verkar dumt, jag gör något annat istället så slipper hamna det. Ja. Eller så räknar du inte ut i förväg, hamnar där och inser att aj, fan, det tänker jag inte göra om. Ja, man kan säga att det måste till extraordinära händelser för att människor ska börja vakna upp ur den situation som de har befunnit sig i och inse vad det här systemet gör egentligen med människor globalt sett. Alltså. Ja, det är väldigt viktigt att veta, för vad är den yttersta produkten av våra olika samhällen? Nya människor. Ja. De ska gå det vidare helt enkelt. Ja. Och med den dagen en ny generation fattar mindre än den föregående generationen. Mm. Och så här i början på den här veckan, just den här veckan, just den här månaden, just det här året, just nu i det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet. Som hela tiden har gått ut på att gömma den djupa statens verksamhet bakom fasader av officiell prägel. De här
Ja. Godhjärtade. Godhjärtade. Olika sådana här förstärkningsbegrepp för att få det här och få någon form av trovärdighet. Är det säkert att man verkligen känner så här då? Det var ett smart val att ta devisen esse non videri som sitt signum liksom. Eller var det riktigt dumt kanske? Det var riktigt dumt över tid alltså. Det funkar att hålla på så när kommunikationen är begränsad. Mm. Så men kan man så säga. Fort när kommunikationen börjar gå liksom horisontalt istället för vertikalt, då är det jävligt dumt att ha gjort sådana här saker. Det är också jävligt dumt att ha skyllt på brorsan att han var knäpp och lurade mig. För sådana här historier håller inte 50-60 år senare. Nej. När informationsförmedlingen är tillräckligt. Nej men precis alltså. Tyska örnens stora kors och allt sånt här dumt. Ja. Det funkade då men det... Ja, och man har gömt det mesta alltså. Och det har inte gått att se för människor. De har inte haft tillräcklig kunskapsbas eller vad, hur man nu ska uttrycka det för att kunna veta vad det här är för någonting. Mm. Och samtidigt så är det ju det här liksom att när man diskuterar i termer av sådana här storheter, då handlar det ju väldigt, väldigt lite om person egentligen alltså. Ja. Oh, ja. Utan det är ju liksom att titta på händelseförlopp och utvecklingsriktningar som gäller det här med korstabuleringen och så. Ja. Mm. Och det där gäller ju överlag. Alltså jag förstår inte den här, ja, det här personintresset som finns hos alla människor liksom, när det är liksom sakfrågor som är gällande. Men Eleanor Roosevelt sa någonting om det där. Men fine. Hon var nog inte först heller. Nej, det tror jag inte. Det tror jag knappast. Alltså. Och den djupa staten använde Hollywood och fake news och de vanliga traditionella medierna för att dölja vad som egentligen har för sig gått i det här. Mm. Och man har gömt hela tiden. Och det är ju bara att titta nu till exempel på de här, ja, den där, vi pratade om filmer förut, Barbie, då har du den här filmen Cry of Freedom. Ja. Barn, ja, så här. Och med officiella siffror så att 70-80 000 ungar de senaste 2 åren kommit in till USA och ingen vet var de har tagit vägen. Nej. Och inte ett ord från Hollywood eller någonting. Ja, men för fan minsta lilla jävla insekt någonstans som är hotad så skriker ju hela Hollywood att det ska räddas här och där. Och... Mm. Det där med ensamkommande flyktingbarn. Mm. Vad konstigt alltså. För den finns en motsvarighet i USA och den verkar ha mer eller mindre ägnat sig åt förmedling av barn. Så är det svårt att inte få det intrycket när man kallar upp det. Mm. Barnförmedling och liksom helt att ta in och bara skicka iväg. De har ingen aning om att han kommit eller till vilka eller... Och meningen med det här folkbildningsprojektet har alltså varit att alla eller så många som möjligt ska se och förstå vad är det för någonting som sker i det här. Mm. Det är liksom det måste vara så. Och då måste man ha såna här yberdumma grejer som Hunter Biden med sin dator och sina fiffiga affärer, sitt pundande och så vidare. Så här, då måste man ha det. Mm. Mm. Det måste man ha. Så det måste bli övertydligt. Måste alltså. Ja, det är så illa ställt i världen. Så det måste bli så här övertydlig skit som så här. Det, det är bedrövligt. Att det ska behöva gå så långt. Ja. Men det, nu, det är ingenting att gnälla över. Det är inte gnäll. Nej. Jag bara, det är bara att konstatera att det är så. Jag tycker det är bedrövligt. Men jag sitter och lipar på det. Det är ju som det är. Ja, men precis alltså. Ja, och det mesta går nu att se för allmänheten. Och det går att se personer och så vidare. Vad de gör och hur de beter sig och vilka effekter det skapar, vad de har gjort i Afghanistan till exempel och så vidare. Och det reser ju frågan, vad gjorde Sverige i Afghanistan? Kanske det här med Alcoa till exempel, aluminium. Ja, det är inte bara vattor där borta. Alltså, hur har det här gått till egentligen? Vem har gjort vad och varför? Men det är ju så att säga, i de casen så får man ju tänka så här, det är ju liksom ingen idé och det är som sagt en stingoperation, när bevisen kommer ju när
Det så att säga, när det gäller att stadfästa någonting som ger ett rättsligt utfall. Mm. Eller en rättslig påföljd alltså. Mm. Mm. Det är ju det. Ja. Faktiskt. Ja. Det där med rättssystem är ju hyfsat avgörande för ett land ändå faktiskt. Ja, det blir nog svårt utan, även om vi inte har något sådär. Och då kan det vara bra att vi får använda. Ja, men så är det ju inte så bra här. Så kan man säga. Ja. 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 Det är lite speciellt alltså. Jo då. Och det är väl ingen som missar hur demokraterna och den djupa staten i USA har betett sig nu. Jag tror det är så att säga färdigspelat i den delen där med Hunter Bidens dator. Alltså, och det är som en skolbok och inte nog med det. Det var flera datorer för säkerhets skull. Liksom. Ja, Men det betyder ingenting och det får inga återverkningar på svensk inrikespolitik whatsoever alltså. Nej, om du säger så, så är det så. Ja, det måste vara så då. Ja, det måste vara så. Ja. Mm. Ja, ingen får kritisera mig som person i alla fall. Nej, för fan, hur skulle det se ut? Vilka ska man anmäla? Ska man anmäla Expo då? Och Aftonbladet? Och anmäla när du kommer på. Ja. Aschberg, han gjorde ju flera insiderprogram där, ja. Mm. Men på tal om han, förresten har att det inte påverkar någonting. Han hyrde ju in sig där på House of Sweden också. Ja, det gjorde han, va? Ja, så var det också. Ja. Delaware, den svenska delstaten. Ja. Undrar om det var praktiskt att ha en delstat sådär direkt, liksom. Tycker inte du det var lite märkligt att det där blev just det amerikanska skatteparadiset? Ja. Det kallar man sig och företagsparadiset liksom. Men, Delaware är ju allmänt känt tror jag på sig. Mm. Delaware är ju känt för sina generösa företagslagar. Och kanske Sullivan och Cromwell har ett kontor där man vet. Och sen är det lite roligt, men fan det är ju bara googla skiten. Delaware, bildgoogla Delaware och flaggor. Ja. Men du får upp svenska flagga med en rund grej i mitten, lite här och där, hela, ja. Ja. Liksom. Ja. Nej, det kanske inte betyder, jag vet inte heller. Nej. Nej. Och som sagt, vår första delstaten, den var svensk, ja. Ja. Och nu börjar krigstrummorna mullra på allvar. Ja, de dundrar ju på mer och mer. Mm, ja, de gör ju det. Vilken tanke du på nu då? Läskigt alltså. Men ja, det var ju någon där, var det Magnus Ranstorp tror jag som sa att det, på något vis måste ju höja beredskapen. Ja, Ranstorp var inte helt nöjd med sig på att de lägger terrorhotnivån ligga på. Ja, vad konstigt alltså. Ja, det är konstigt. Får det några så att säga rent rättsliga eller juridiska effekter att höja beredskapen, tror. Vad tror du? Det borde ju vara det, men. Ja, jag tror också det. Men är det så? Ja. Mm. Jag tror det blir en beredskapshöjning innan veckan är slut. Alltså, det är mycket svårt att se att det inte skulle bli. Alltså. Ja. Och det verkar som att amerikanerna har kommit på det här med scare event, öppet vatten. Lite corner case nästan, va? Mm. Det verkar de ha kommit på nu också. Ja, Operation Garbo. Ja. Just det. Gamle Stellan Bojerud, ja. Mm. Ivar Thor Grey, soldaten under 13 fan. Var inte det en riktig kolonialist? Lirare. Ja. Han var väl kolonialistexpert, måste han ju ha varit. Mm. Oh, fantastisk karriär i alla fall. 13 fåner, men inte den svenska. Och Telegraph går ut med att Michelle är på G, alltså. Ja. Ja, vad konstigt. Det är hon väl troligtvis, eller han? Ja, ja. Faktiskt. Michelle. Ja, speciellt värre, alltså. Mm. Mm. Och pandemin där var ett påhitt. För att få människor att stoppa i sig det här vaxet. Mm. Och nu kommer ju då siffror tydligen från olika länder som visar på en överdödlighet. Av vaxet? Ja, tufft. Det vet vi inte så, men det är ju efter vaxet så har dödligheten ökat. Liksom Finland, Irland, Österrike tar 13%. Mm.
Ja, vi får väl se, men helt säkert är det så att den amerikanska militären har varit medvetna om det här hela tiden. Och det har spelats ut på det här sättet, för det var det sätt som innebär den minsta collateral damage då, eller? Jag tror man, om det går att laga omelett utan att knäcka ägg, så får man nog fan för det. Och människor har trots allt haft ett val. Så är det, det är där det ligger helt. Och hur vi än gör nu så kommer vi aldrig kunna straffa några människor så att de döda blir levande. Helt omöjligt. Helt omöjligt alltså. Och det kanske kan vara ett varnande exempel för den här intellektuella lättjan. Men det är väl också något som har sagts med en gång från det här hållet, liksom att det här jävla pandemin, det var ett IQ-test. Och en stor del av världens befolkning failade miserabelt alltså. Ja. Och avslöjanden om Biden kommer nu slag i slag om han och familjens kriminalitet alltså. Och förr var det en gång i veckan, som alltså, en gång om dagen, nu är det fan en gång i timmen. Det kommer allt liksom. Konstigt alltså. Då, det lär ju bli så enligt amerikanerna själva då, så tror man då att Dianne Feinstein och Jimmy Carter och Kissinger, de ligger ju lite risigt till på bäst föreskalan helt enkelt. Och det kommer lite begravningar och sådana här grejer nu för att dölja lite grann och skymma. Eller skyla ska vi säga kanske. Det här som måste ske med Joe Biden. Ja, jag vet inte alltså. Det blir det 25:e tillägget, då kommer inga åtal att ställas mot honom som sittande resident alltså. Men han kommer inte undan ändå på sikt alltså. Men de tappar inte lika mycket prestige alltså. Nu alltså. Men vem vet? Hur är det med den här explosionsklausulen för kongressen? Ja, den finns ju också. Ja. Hur är det med möjligheten att kräva in kongressledamöternas deklarationer i kombination med närstående bolag och så vidare? Ja, man kan väl säga att sen Trump lät i sitt fall gå hela vägen upp till HD, så är det inte lika krångligt som det varit i alla fall. Nej, det kan man säga. Så. Det kan man ju säga. Ja. Och ja, någonstans i Afghanistan så har man nog förstått det här ganska mycket. Och ja, odlingarna upphört med 99%. Och det här var en jätteinkomstkälla för USA och CIAs operationer. De här baserna, vad har de använts till, tror du? Hur ser tullen ut på de här militärbaserna? Ja, den får ser de, ut. Får de gå och snoka i militära hemligheter hur som helst? Ja, det är klart de får. Men precis. Tullen har större pistoler än militären, vet du, så det är ingen snack om en sån pistol. Ja, exakt. Ja, det här är en tid av förändring. Det är en tid av omvälvningar. Det är samtidigt en tid som kräver eftertanke och kräver att man inte reagerar, springer med känslan. Det är viktigt nu. Jätteviktigt. Det är oerhört viktigt nu. Ja. Ja. Och de här petroleumreserverna i USA verkar lite tjurigt så här, som de ska ha om det blir krig. Och det finns bara till 20 dagar kvar nu, sägs det ju. Okay. Och nu är man inte längre självförsörjande på petroleum överhuvudtaget alltså. Nej. Det kan inte bli något världskrig med andra ord ur det perspektivet. Man har liksom inte UH-sida, alltså underhållstjänstsida. Nej. Alltså. Inte resurserna. Nej, konstigt alltså. Så det blev. Ja, så det blev verkligen. Alltså. Ungefär som Ryssland, när ekonomiska systemet kraschar, då är Ryssland bortsanktionerat från det som inte hände. Så det blev. Ja, det var jättemärkligt alltså. Ja, jättekonstigt. Ja, faktiskt. Konstigt. Konstigt. Och det verkar som att mainstream media har fått någon form av tillåtelse att rapportera om
Joe Biden och Hunter Biden. Mm, det verkar komma det, lite grann. Alltså. Ja, och det är då också man kan veta liksom att har du Biden och är inte långt kvar för det här. Det är konstigt alltså. Och den enda möjligheten för Trump då att få befolkningen att acceptera militär närvaro i USA är genom att landet har blivit attackerat. Mm. Och därför blir det en cyberattack helt enkelt. Mm. Ja, alltså han kan ju inte slänga ut massa militärer inom landet och så har det inte hänt något. Det blir folk stoken naturligtvis. Jo, de måste ha en orsak för att kunna portionera det. De måste ju liksom vara med på banan alltså. Och det är väl en bra grej. Jag fick upp ett gammalt minne på Kim Kalsong och Trump där. Okay. Med bådas huvud i så att säga själva bollen på en kärnvapendetonation. Mm. Den här var ju gammalt alltså. Mm. Ja. Verkar vara någon som har upptäckt det där tidigare utöver mig alltså. Ja, faktiskt. Mm. Faktiskt. Jättekonstigt alltså. Ja. Det var ju någon som såg det när kampanjerade till president att det finns ett företag som... Ja, det var ju 16 alltså. Ja. Mm. Kim Kalsong har ju liksom haft ABB nere hos här längre än så. Kan jag säga. Mm. Kan man göra. Ja. Ja, det blir nog väl det. Faktiskt. Mm. Ja. För att stärka landets försvarsförmåga, vi pratar här om Sverige, kan beredskapen höjas? Min något retoriska fråga för ditt vidkommande tidigare, men detta till trots alltså. Vid höjd beredskap ska hela samhället hjälpas åt för att se till att det viktigaste fungerar. Det för civila försvaret ska bland annat kunna stå emot olika påverkanskampanjer från främmande makt, höjd beredskap. Men bara från främmande makt alltså? Inte från svenska makter då? Ofrämmande makt? Deras påverkanskampanj, eller de har inga sådana kanske? Ja, lite grann sådär, men jag vet inte hur man ska se på det där riktigt, för om landet blir angripet inifrån, så att säga en statskupp, då ser det ju lite udda ut tycker jag med det här. Men vi får se helt enkelt, jag är säker på att det kommer... Det är det vi får göra. Ja, det är det vi får, ja, precis alltså. Regeringen kan besluta om höjd beredskap för att stärka Sveriges möjligheter att försvara sig. Det kan ske vid exempelvis till exempel krig och konflikter i vårt närområde, eller om läget i omvärlden allvarligt påverkar vårt land eller hotar vår säkerhet och självständighet. Vid höjd beredskap ska du följa myndigheternas råd och hålla dig uppdaterad om vad som händer. Om du är krigsplacerad ska du omedelbart inställa dig för tjänstgöring, och alla som är krigsplacerade vet vad som står upp till på den här krigsplaceringsorden, och det står någonting att det ska man inte vara lösmynt med då. Mm. Ja, av förklarliga skäl, för om det nu är så att det är ondsinta krafter i rörelse, då ska man helst inte tala om var alla människor befinner sig, så här det verkar dumt. Ja, men så alltså. Loose lips sink ships. Ja, men så. Sa de väl. Ja, det sa man ju. Ja, du får information om höjd beredskap genom radio och TV. Sveriges Radio P4 är beredskapskanal och ska snabbt kunna nå ut med viktig information till allmänheten vid kriser och höjd beredskap. Andra lagar kan användas vid höjd beredskap då. Höjd beredskap ger regeringen större frihet att agera och fatta olika beslut, och andra lagar kan alltså användas vid sidan av de som gäller i fredstid. Till exempel kan staten ta över privat egendom som behövs till totalförsvaret. Det kan till exempel handla om byggnader, transporter, maskiner, det kan vara hela fastigheter och så vidare. Kallas för undantagslagar, va? Ja, lite grann så kan man säga. Mm. Höjd beredskap innebär också att bland annat kommuner och statliga myndigheter måste anpassa sin organisation och verksamhet till särskilda krav som då gäller. Och jag skulle vilja att du funderar på någon kommun som du tror skulle kunna behöva anpassa sig överlag lite sådär kanske. Någon i mellersta Sverige, kanske inte så långt söderut som Stockholm, men geografiskt mellersta Sverige. Ja, men precis alltså. Alltså innebär bland annat kommuner och statliga myndigheter måste anpassa sin organisation och verksamhet till särskilda krav, så kan man säga att det blir kanske ledigt för kommunförvaltningen på sina håll.
Det skulle kunna vara så. Men det är också något sådär som, alltså det blir också så lite, det innebär bland annat att kommuner och statliga myndigheter måste anpassa sin organisation och verksamhet till särskilda krav. Har de inga krav innan, särskilda krav innan då? Det verkar nog inte skulle ha, ju, de hittar ju på lite vad som helst. Jo, men alltså, man kan ju säga så här, och om man nu har någonting som har slagit rot på en ort till exempel, någonting som inte är av godo för samhällsutvecklingen i stort. Något invasivt. Ja, men typ invasiva växter. Jag tror den här jättebalsamin, det är en riktigt undrar, konstig växt alltså. Ja, sådär, den är invasiv. Den kan ha spridits fast man inte märker den, fast den är 2,5 meter hög, påstår länsstyrelsen. Men den har en osynlighetsmantel. Nej, jag vet ju inte det alltså, men det känns ju lite som att det är lite lustigt ändå. Ja, men så är det ju. Så är det ju. Ja, och så. Mm. Och även om det råder svåra förhållanden är till exempel kommunen skyldig att hålla igång verksamhet som äldreomsorg, skola och renhållning. I Sverige finns ungefär 65 000 skyddsrum med plats för cirka 7 miljoner människor. Om skyddsrummen behöver användas i krig eller om regeringen har meddelat höjd beredskap ska skyddsrummen kunna ställas i ordning inom 2 dygn. Skyddsrummen finns i olika typer av byggnader såsom bostadshus och industrifastigheter. Du ska omedelbart bege dig till ett skyddsrum eller annat skyddande utrymme om ett flyglarm skulle gå. Larmet består av kort tonstötar under 1 minut. Ja, vad ska man säga? Krisinformation.se alltså. Uppdaterad den var det 2 augusti, tror jag. 12 år sedan. Det är ju speciellt. Ja. Ja, alltså det är som jag sa tidigare, vi har en röd tråd i det här liksom, och den hämtar vi från det som händer, men det är höjd beredskap, det är kärnvapen och kärnkraft i ledarna. Men det är inget på gång. Nej, och Lindsey Graham, han har lämnat in ett jättefräckt förhör alltså, som innehåller att senaten instämmer i att utplaceringen av Ryska federationens taktiska kärnvapen i republiken Vitryssland är ett hot, det utgör ett hot, tror jag det ska stå bättre, mot Ukraina och NATOs medlemsstater. Två, betraktar Ryska federationens republiken Vitrysslands eller deras ombuds användning av taktiska kärnvapen eller förstörelse av en kärnanläggning, spridning av radioaktiva föroreningar till NATOs territorium som orsakar betydande skada på mänskligt liv som en attack mot NATO som kräver ett omedelbart svar, inklusive genomförandet av artikel 5 i Nordatlantiska fördraget, det vill säga solidaritets pakten där. Bullrar du med din kopp här nu? Är det du håller på med? Nej, det är min fru som sitter där borta och äter lite grann och skär mat på tallriken. Ja, uppmanar i alla fall den nuvarande administrationen att samråda med NATOs ledare och andra europeiska partners för att utveckla ett omfattande svar för att minimera hotet mot civilbefolkningen och samordna ett diplomatiskt och militärt svar som står i proportion till situationen. Och det här låter ju som nians jävla upptrappning, eller hur? Ja. Och tror du det är syftet? Ja. Inte minst då när det kommer från Linse liksom. Det är som det. Ja, det är precis som det blir bra det där. Det blir fantastiskt bra skulle man kunna säga. Och Maricopa County och valfusket rullar ju på. Och Arizona som sådant kommer ju naturligtvis numera på bild på själva fartyget alltså. Ja, just det, jag såg här om dagen. Ja. Kom upp i flödet. Ja, det är ju konstigt det här alltså. Jättekonstigt. Och fentanylet verkar bli alldeles... Ja, vad fan alltså. Ja, försvinner vallmon så är det ju svårt att göra morfin liksom. Det är inte bara heroin, utan någon jävla painkillers behövs ju faktiskt. Ja. Om det ska opereras och såna här grejer och bla bla bla. Det är ju inte bara olagliga saker faktiskt man använder det där till. Det är det. Mm.
finns ju faktiskt en del. Ja, nej, jag vet vad som var så roligt också. Häromdagen så fick jag upp då, eller igår kanske det var. Så fick jag upp den här bilden på den här Thomas Fuller. Den här färgade killen som var så smart. Ja, så liksom. Aldrig talar som han för. Ja. Och då ser man ju liksom på då, trapeziusmusklerna på honom. Ja, jag visste inte att de hette så, men jag förmodar att de menar uppe på axlarna. Ja, ja, visst. Ja. Vet du, man behöver inte fundera på om han är rörlig i axelleden. Nej. På det sättet. Han ser rörlig ut, han står med sina korslagda armar faktiskt. Ja, men sådär alltså. Ja. Det där är jättespeciellt alltså. Mm. Och ja, han verkar ha väldigt väldigt hög neuromuskulär intelligens. Alltså lustigt att de avbildar han på det där viset. Mm. Tror du det? Mm. Finns det något samband där? Det är ju inte helt omöjligt, nej. Nej, det kanske inte. Nej. Det kanske nog var så alltså. Men alltså, en kropp som är frisk och fin så är allting strömmat som det ska. Det tror fan att tankeverksamheten fungerar bättre på sådana än en kropp som är blockerad och bara verkar och knackar och så. Men det är inte kärnfysik det här heller faktiskt. Det ja, nej. Det är absolut inte det. Men grejen med detta är ju alltså att det finns ju bara en väg att få reda på det. Och det är ju att göra själv. Ja. Det är bara egen upplevelse som gäller för detta. Ja, så är det. That's it bara. Ja, det är ju förmätet att tro att någon annan kan träna åt den. Om man själv får effekt. Jag hade ju älskat om det var så. Det ska jag inte förneka alltså. Bara slapp träningsverken också. Ja, nu är Ranstorp alltså i farten igen. Och han är ju som alla vet expert alltså. Ja, Yber-expert helt enkelt. Ja, jag tar en expert. Fast. Storbritanniens nya terrorvarning för Sverige är en del av en utveckling som gör att Säpo borde höja hotnivån, säger terrorforskaren Magnus Ranstorp till SVT-nyheter. Det vore rimligt att förmoda att det här kommer att fortsätta ett tag framöver, så jag har svårt att förstå varför man inte höjer. Det fokus som riktas mot Sverige i och med koranbränningarna, det är det som gör att det är skarpt läge, tillägger han. Tidigare på söndag meddelade Säpo att hotnivån ligger kvar på en trea på en femgradig skala. Presstalspersonen Fredrik Hultgren Friberg säger till Expressen att man följer utvecklingen oerhört noga och råder svenskarna att vara vaksamma men inte rädda. Ja. Och ett fint råd. Ja, det var bra. Och sen, jag menar, det är Ranstorp, vilken jävla pajas alltså. Han sitter där och bluddar om koranbränningar. Han har alltså inte en aning om familjen Wallenberg, Eriksson, ABB, Atlas Copco. Nej, han vet ingenting om det. Inte någonting. Nej, tydligen, utan det är koranbränningar. Jävla clown. Ja. Den jäveln skulle jag vilja ha ett snack med framför en kamera faktiskt lite grann. Ja. Och Gotlandsfärjan, det verkar ju gå trögt alltså. Ja, det gör det faktiskt. Ja. Är det inte dåligt leder så är det tekniska problem alltid. Ja, Reine är ju kattvakt också. Ja, jag såg det. Ja, kattmatten kommer inte hem tydligen. Nej. Så kan det gå. Ja, jag vet inte. Så kan det gå. Jättekonstigt alltså. Ja, det ska fan bo på nu och inte ha en egen bostad. Och man kan inte utesluta att det fanns politiska motiv bakom attacken i Izmir enligt Nyekot då. Och alltså, det kan inte utesluta att det var ett politiskt motiv som låg bakom pistolattacken mot svenska honorärkonsulatet i Izmir i Turkiet i början av augusti. Vilka motiv kan uteslutas då? Jag vet inte, det framgår inte riktigt. Nej. På ett allmänt plan kan jag säga att informationen vi har just nu gör att vi inte kan utesluta politiska motiv. Även bakom den attacken säger det han Landerholm igen alltså. Ja. Han är lite i farten det där hela tiden. Han är det. Han har släkting där va? Han har släkting, jag är helt övertygad om. Ja, men hon är Karin En försvarsminister, världens olycka på Marinens krigshögskola när hon gick där. Det var, det är som vanligt. Jag har kallat för de här.
Ja, ja, men han har någon släkting där som har varit moderat. Det har försvarsminister som... Ja. Hon heter egentligen... Ja, Landerholm hon också alltså. Jag tror de är syskon till och med faktiskt. Ja, mm. Så säger jag, jag har... Men att du missminner mig helt alltså. Ja. Det brukar du faktiskt inte göra. Nej, nej. Nej, det brukar alltså. Du faktiskt inte, men och, ja. Ja, SD... Även du kan göra det faktiskt. Ja, men jag tror inte det faktiskt. Jag vet att mödernet, hon var aldrig så där riktigt förtjust i att den där fick gå vidare på något vis. Det var man så kategoriskt olämplig. Inte kanske riktigt, riktigt lika olämplig som Kapten Klänning. Klänning, men, nej, inte riktigt men så ändå. Kanske, men... Å andra sidan så kom hon ju betydligt högre upp i hierarkin och det var inte så där riktigt lyckat. Nej, det var inte riktigt så. Nej. Men det blev så ändå. Ja, jag får nog fan göra försvarsindustrin måste ju liksom... Ja. Den det måste ju tjäna pengar. Ja, men eller hur alltså. Och i Dagens Nyheter så skriver man om Oppenheimer som var den grubblande hjälten som måste röjas undan. Och hur blir det egentligen det där alltså? Med atombomben, om det visar sig att Birkeland och Wallenberg höll på med det där, ja, i princip 40 år tidigare. Mm. Det är ju konstigt. Mm. Ja, det är alltså, det är det tidigaste jag har hört någon prata om atomkraft överhuvudtaget, så där som det är där Birkeland 1960 och 40 år senare som sagt var så smällde en bomb. Och Wallenberg fortfarande inblandade hela vägen liksom. Mm. Och det var inte någon som tjänade minst på det kalla kriget. Nej, men det står så konstigt här i jag tror det är den här artikeln om i Dagens Nyheter alltså, och eller också så är det i den som kommer lite senare här nu i Svenska Dagbladet, det står beskrivet så här, och jag vet inte vad man ska säga egentligen. Det här Manhattan-projektet, jag tror hon Lise Meitner hade lite korrespondens med dem trots allt, alltså det här med spjälkningen av... det är ju trots allt dokumenterat faktiskt, så, officiellt. Jag vet inte, men de missar lite av det här i Dagens Nyheter på något vis alltså. Ja, tänker jag så. Ja. Väldigt konstigt alltså. Och det här är ju inga små artiklar som Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet drar till med alltså. Så är det. Och det här är också, de har just gått igenom en artikel som säger att svenska folket, de väljer Barbie. Ja. Men de här två, de väljer att skriva om Oppenheimer-filmen, den som folk ser minst då. Ja. Ja. Och det handlar mycket om det här med McCarthyismen, alltså kampen mot kommunismen. Men vi vet ju då till exempel det här med Oliver Tucker Carlson. Exakt, alltså, i Hollywood. Vi vet det här med ryska revolutionen. Vi vet det här med vår man i Moskva när det gäller Ericsson. Mm-hmm. Och så vidare. Vi vet att tsaren hade väldigt tjusiga telefoner. Ja, absolut. Det vet vi också. Ja, konstigt alltså. God. Verkligen alltså. Vi vet att Ericsson hade en jättefin fabrik i Sankt Petersburg. Så. Ja, det var nyrenoverad när de åkte ur därifrån. Och, men den fortsatte de liksom. Åkte ut. Ja, den fortsatte ändå. Ja, och det var ju kommunisterna konstigt, tyckte alltså. Det var synd att förstöra en nyrenoverad fabrik naturligtvis. Men slutsatserna ur Dagens Nyheters artikel i det här ämnet alltså. Ur denna mäktiga film växer tre stora insikter. Det första är att rättvisa förutsätter sanning. Den historiska undersökningens kritiska metod måste därför vårdas ömt och öppenhet och insyn försvaras till varje pris. Den andra är att vi behöver forskare som kan upptäcka eller uppträda som offentliga intellektuella och att medier och institutioner både bejakar och bevakar det samhällsarbete detta utgör. Nya generationer av forskare behöver utbildas i det. Den tredje insikten är att vetenskapen behöver moralisk vägledning. I boken... Ja, man kan väl säga så här. Kanske kritisk självrannsakan ska föras in i... Eller personlig utveckling ska bli en del av det där så att säga. Men man ska nog inte få göra sig till tolk för högre allmänna sanningar om man inte har en tillräcklig själslig bildning. Det verkar kort sagt dumt. Ja, helt enkelt. Skulle jag säga. Ja.
Ja. Och ja, Science and the Common Understanding, byggt på Hans Reit Lectures för BBC 53, där skrev Oppenheimer att kunskapens yttersta syfte måste vara makten att förbättra. Den som vill förbättra måste kunna värdera, inte bara lyda. Och man kan väl säga så här, att om det här bygger på enskild vinstmaximering, mm, så vet exakt inte jag om det här ens, då hör man nästan att det blir ju inte så bra då. Nej, exakt så. Det blir ju lite fel helt enkelt. Ja. Ja. Och det blir också makten att förbättra. Förbättra ur vilket perspektiv då? För ja, vem? För den enskilda, ja, eller för alla? Det är precis, ja, precis som du säger. Ja, ja. Men du, det var Dagens Nyheter, det var inte SvD. Jag sa fel alltså. Ja. Och sen har du Dagens Industri under det, ja. Ja. Vi tänker stilla på Ljungaverk nu, alltså lite Lise Meitner, för att alltså inte bara ta om Christian Birkeland, han med det brevet till Wallenberg då, och sen en miljard andra saker som vi har gått igenom. Två brev tror jag till och med, det var två. Ja, ja, det var det dessutom, så det, ja. Och de här två årets största filmreleaser, alltså släppt samma dag i juli och är varandras diametrala motsatser. Alltså det ena är Barbie, så rosa skimrande att målarfärgerna som användes i filmen sålde slut i hela världen. Ja. På andra sidan då, Oppenheimer, om hur mannen med samma namn ledde det så kallade Manhattan-projektet i New Mexicos öken 42 och kom att bli atombombens fader. Och det är ju, som sagt, det här är ju vad det är alltså nu. Ja, ja. Mm, det måste man ha klart för sig alltså. Och Sverige, ja, liksom, måste tydligt välkomna NATOs kärnvapendoktrin. Det sant skräckinjagande är inte atombomben, utan tanken på att idag stå utanför kärnvapenskydd. Det här som Omni gick igenom. Det här kör man alltså på bred front nu. Ja, i väldigt bred front. Ja, visst. Och det är ju fantastiskt. I tider av kris, från depression till finanskrisen, så har folk hellre valt att kolla på komedier och verklighetsflykt framför realism på filmduken. Och sällan har en skildring av atombombens historia symboliserat mer realism än efter att den ryska krigsmakten växer liv genom invasionen av Ukraina, skriver Dagens Industri då. Som sagt. Mm. Och det borde ju vara en fingervisning för de flesta, kan man tycka. Ja. Och också är det väl så som Gunnar Björnstrand ställer frågan till Jarl Kull i Sommarnattens leende där, att blir det krig? Ja. Men har man inte fattat det här än, vad det här går ut på, då kommer man få erfara det helt enkelt. Ja. Så sent som... Ja, sen, ja. Nej, jag tänkte hoppa lite för, bara det är längst ner i artikeln, men du kommer dit. Ja, det gör jag. Så sent som i juni meddelar Putin att taktiska kärnvapen flyttas till Belarus, då Vitryssland. Strax därefter varnade den tidigare ryska presidenten Medvedev för att en framgångsrik motoffensiv skulle tvinga Ryssland att ta till kärnvapen. Tidigare i år pausades det utom det ryska deltagandet i nedrustningsarbetet New Start, som reglerar deras och amerikanernas arsenaler av strategiska kärnvapen. Världens två största kärnvapenmakter med 90% av alla stridsspetsar. Allt det som pågår slår an en speciell sträng hos svenskarna. Vår relation till kärnvapen är komplicerad och har aktualiserats med beslutet att söka medlemskap i NATO. Vår relation till kärnvapen är komplicerad. Ja, men det kan man ju säga. Ja, men det är ju inte, det tyckte jag, ja, men bra. Det är ju inte osant. Nej, men det här gäller ju liksom att lämna öppet så att folk liksom hittar in igen och så. Och för om det här skulle vara en stingoperation, menar jag, då måste man ha lite sådana här öppningar för att folk ska kunna hitta in i det här och förstå det liksom. Ja, så är det ju bara. Mm. Måste ha så många dörrar som möjligt inför folk. Ja. Och medlemskap i NATO är en försvarsallians som ytterst vilar på avskräckning med hjälp av atomvapen. Alltså, det är någonting som heter MAD då. Mutual Assured Destruction. Och ja, båda kommer att dö, alltså båda parter. Mm. Sådär. Mm. Och ja, som sagt, då har ju folk liksom inte riktigt förstått det här med att det ena är ju laddningarna då de, så. Mm. Ja, det andra är det som ska konka fram laddningen.
bära fram. Ja, man kan säga att det spelar ingen roll mycket kärn. Ja, det spelar ingen roll mycket kärnvapen. Då är man i källaren och inte kan skicka iväg dem någonstans. De måste ju ta sig någonstans där de ger effekt. Ja, liksom. Man kan ju inte smälla av dem hemma vid och sen tro att det kan man ju, men sen gör man inget mer. det är inte heller poängen. Och sen är det ju så här också i de här sammanhangen. Där Hiroshima och Nagasaki, det var ju uranbomber alltså. Mm, ja, precis. Ja. Det sägs ju så i alla fall. Ja. Vad det nu var för någonting. Mm. Ja. Men det är de enda två uranbomberna som har smälts på det viset. För sen har man gått till vätebomber alltså. Fusionsbomber istället för fissionsbomber alltså. Mm. Ja, och vätebomber ger ju ingen nämnvärd radioaktivitet. Men redan där så blev det ju något fel i det här. Uppenbarligen, för det glömde ju liksom medierna att tala om. Hur hade det gått med det kalla kriget och kärnvapenskräcken? Om den här fruktansvärda mutual assured destruction alltså. Atomvintern 800 grader och så vidare, Ebba Grön. Hur hade det gått med den utan medierna? Hade det fått sådär. Fäste? Ja, men sådär. Sådär, ja, eller hur? Mm. Ja. Exakt alltså. Ja. Allt, alltså det här slår an speciellt. Ja, vår relation är komplicerad, precis som Conny. Förtjänstfullt. Noterade blick snabbt alltså. Det är komplicerat, det kan man säga. Ja, och det beror nog till största del på att det här är bara lite skrap på ytan på det som kommer fram här snart. Ja. Genom alla år alltså så har det varit ett av de bärande argument som lyfts mot att gå med i NATO, inte minst från socialdemokratiskt håll. Denna kluvenhet mellan viljan att gå med i den obekväma inställningen till kärnvapen talande Magdalena Andersson öppet om i fjol alltså. Hela tanken vilar på vad som målas upp som en stolt svensk tradition av nedrustning, ändå med den största vapenförsäljningen per capita, men ändå. Men ändå, ja. 1900. Det låter ju bra när man säger det. År 1960, men börjar inte säga med 1961. Ser för jävligt ut alltså. År 1961 lade Sverige fram ett avtal i FN om att bilda en... Ja, jag vet inte vad man ska säga om den här texten, men skitsamma. En kärnvapenfri klubb av stater som ännu inte skaffat egna atombomber. 1966 tillsattes en nedrustningskommitté av ingen mindre än just precis Alva Myrdal. Det är hon bakom Pride alltså, och RFSL. Ja, hon hade en gubbe. Ja. Han hade negerproblem. Ja. Precis. Alltså. År 1968 skrev Sverige på icke-spridningsavtalet om kärnvapen, NPT. Vi blev vad som skulle kunna beskrivas som en stormakt i arbetet för nedrustning. Samtidigt som vi sålde mer vapen än någonsin. Det är ett komplicerat förhållande skulle man kunna säga. Mm. Vad man däremot talar mindre om, ännu mindre om alltså, är varför vi hade kompetens att inta en sån roll. Parallellt med fromtal om nedrustning rådde nämligen en annan kärnvapenlogik som Wilhelm Agrell vid Lunds universitet tidigt redogjort för. Måste ju i alla fall. I Sverige, hans farsa jobbade på FOI, eller FOA på den tiden. I Sverige fanns expertis kring atomvapen som alla länder inte hade, eftersom vi hade ett eget långtgående kärnvapenprogram. Och det togs uttryck till exempel i Ågesta eller i anläggningen vid Grindsjön, som blir mycket intressant när man kommer att öppna den och se vad som och redovisa vad som egentligen finns där nere. Och fler såna här tombolag liksom med alltså budbilsföretag och grejer, det är nog helt makalöst alltså. Och redan 45 började Sverige utforska möjligheten till egna kärnvapen som ytterst skulle skydda mot ett potentiellt angrepp från Sovjet, har vi hört det förut. I mitten av 50-talet fanns detaljerade planer på hur ett svenskt kärnvapenprogram skulle kunna se ut. I Marviken, som vi tog upp tidigare, vid Norrköping, alltså, byggdes en reaktor som skulle kunna ge plutonium. I Ranstad, jag tror aldrig den där gick i drift, va? Men det kanske den gjorde. I Ranstad bröt man uran. I Kvarntorp försökte man framställa tungt vatten. Förlåt?
Jaha. Så det som står på Länsmuseet i Härnösand, som tillverkades i Ljungaverk, det gills liksom inte. Nej, det gills inte helt enkelt. Ja, jag tror det står några böcker. Det ligger några böcker där. Ja, absolut. Ja, med gul rygg där. Ja, jag har väl läst dem. Ja. Jag vet ungefär var de ligger. Ja. Ramlar från mitt håll. Ja, det där är ju konstigt alltså. Det är som det är alltså. Ja, och i slutet av 50-talet genomfördes provsprängningar söder om Jokkmokk för att simulera en kärnvapendetonation. Kan man simulera sådana? Ja, men det alltså verkar ha fungerat med konventionella sprängmedel. Ja. Efteråt börjar man planera provsprängningar av atomladdade bomber. Ja. Det egna kärnvapenprogrammet avskaffades först 72 efter att vi fått informella garantier från amerikanerna om att ingå under deras kärnvapenparaply. Under stort hemlighetsmakeri fick Sverige manualer för hur vi skulle kunna beställa kärnvapeninsatser från andra sidan Atlanten. Dessa garantier, om än inte bindande, har beskrivits som en förutsättning för att det svenska programmet skulle avbrytas. Ja, man undrar ju hur det där var. Vilka var det som... Var det svansen som styrde hunden där, tror du? Eller? Jag är helt övertygad om det. Ja, det tror jag också. Ja. Som jag har förstått, så alla djur som har en svans, liksom, de använder svansen till att styra mig. Ja. Det är inte så att jag sitter på alla bevisen för att det var så svansen som styrde. Men det känns som att med hänsyn taget till den utveckling som följde så... Ja, vad konstigt. Med tanke på vad vi och hur vi har makt. Ja. Samma moraliska akrobatik som Sverige uppvisade i diskrepansen mellan ord och handling om kärnvapen syns alliansfriheten. 1952 besökte Tage Erlander och Vita huset och kort därefter inleddes militärt utbyte mellan Sverige och USA. Vi fick köpa amerikansk materiel mot löften om att NATO hade tillgång till svenskt luftrum och baser. Få visste om det djupgående samarbete som pågick bakom kulisserna under det kalla kriget. Tänka så här. Har vi pratat? Det är väl runt den vevan, det är 52-54 som Sverige blir det sjätte. Du har gått i Five Eyes, va? Fast det är aldrig officiellt. Då. Nej, men sådana där detaljer ska vi inte blanda in. Ja, och sen är vi skit lite. Ja, och få visste om det djupgående samarbete som pågick och bakom kulisserna under kalla kriget. Flera var socialdemokrater, en av dem var Olof Palme, som utåt gjorde retoriska angrepp på väst, men i hemlighet försökte hålla amerikanerna nöjda. Trots samarbetet västerut stod socialdemokraterna fast vid alliansfriheten till i fjol. För denna dubbelmoral är de skyldiga det svenska folket en ursäkt. Jag vet inte. Det är de enda politikerna i hela världen som är skyldiga sitt folk en ursäkt. Ja. Det var de andra hedersknyfflarna liksom. Ja. I slutet av juni frågade Aftonbladets ledarsida: hur ska Sverige fortsätta vara Sverige trots en ny säkerhetspolitisk verklighet? Apropå NATOs kärnvapendoktrin. Frågan utgår ifrån en lögn som svensk kärnvapenlogik och alliansfrihet byggt på. För en gång skulle Sverige nu en möjlighet att bedriva en säkerhetspolitik som är förankrad hos befolkningen istället för att vilseleda. Nej, jag vet inte fan. Alltså, du... Ja, det står ganska markant. Det är ganska noterbara saker som står. Liksom. Ja, men eller hur? Liksom? Ja, det tycker jag. Jag menar, det verkar ha varit en del vilseledning från politiskt håll under ganska många år, under ganska stora frågor. Ja, men det verkar väl som det. Det verkar inte vara någon konspirationsteori faktiskt. Nej, det verkar kunna ligga i linje med vad... Vi har sagt länge. Ja, men lite så kanske. Va? Verkar det vara så i alla fall nu? Kommer de krypande här? Ja, jag vet inte. Men sen står det vidare här, för det här tycker jag är egentligen det sista som... Det är ju den sista delen av artikeln som är intressant egentligen. Det här är att demokratiska och fria stater ytterst kan försvara sig med kärnvapen oändligt viktigt. Inte minst i en värld där gangsterstater hotar att utnyttja atombomber för sina utökade territoriella anspråk. Mm. Vad händer med territorium som är atombombat enligt den officiella historien?
Ja. Vad ska du med ett sånt territorium till? Ja, alltså... Ja, men... Det, nej, men det, alltså, det, är ju, det finns ju en militär alltså, i hela världen som ser någon militär användning av kärnvapen. Så varför i helvete finns de då? Ja, men man kan väl tänka sig så här. Alltså, om vi tar den här Omnin. Vi tar den där i DN. Mm. Alltså det känns ju som att Omnin är liksom en... ett anslag, en provsmakning. Ja, DN är lite billigare fördjupning. Mm. Ja. Och här kommer det ju liksom rent ut sagt rätt raka puckar. Tycker jag man får säga ändå. Ja. I Wallenbergs egen dagens industri. Mm. Är det någonting de... som är Wallenbergs i det här landet så är det då det inser. Ja, det är bara stillsam patriotism där. Alltså det är så. Ja, ja, jo, det är klart att det är så. Ja. Det sa jag inte om. Mm. Ja, det är konstigt alltså. Faktiskt alltså. Ja, försvara sig med kärnvapen. Det är oändligt viktigt. Inte minst i en värld där gangsterstater hotar att utnyttja atombomber för sina ökade territoriella anspråk. Ja, de lär inte, som sagt, inte kunna använda dem för det. För det kommer ju vara radioaktivt i 28 miljoner år då. Eller också är det någon som har ljugit här alltså? Det är ju den varianten är klart om. Ja. Någon kan ha ljugit. Ja. Efter Sovjets upplösning 91 satt exempelvis Ukraina på den tredje största kärnvapenarsenalen i världen. Hade kriget sett likadant ut om de inte hade gett upp dem till Moskva för destruering 96? Ja. Faktum är att kärnvapen bara används två gånger. Den sista gången var i Nagasaki 9 augusti 45. Den första gången var tre dagar tidigare i Hiroshima. Kärnvapen förändrade krigföringen för alltid på gott och ont. Detta är inte tiden för nedrustning utan avskräckning. Sverige måste tydligt välkomna NATOs kärnvapendoktrin. Det sant skräckinjagande är inte atombomben utan tanken på att idag stå utanför kärnvapenskydd. Det är sant skräckinjagande är att överleva ett kärnvapenkrig, ett globalt kärnvapenkrig. Om det nu är som säger med strålningen, vem fan vill överleva något sånt? Det är det, för ni är redan på liten liksom, som liten och det där med skyddsrum och allt sån där skit och sånt liksom. Redan då hade jag inställningen liksom att jag tror inte alls jag vill överleva något sånt om det händer. Nej. Det kan kvitta totalt faktiskt. Ja. Liksom komma upp ett jävla skyddsrum. Alltså, två dagar och allting är ödigt och sterilt liksom. Ja, det är så dumt. Ja, vi ska vara vaksamma nu i dagarna här nu. Och det är Hisbollah, alltså Hassan Nasrallah. Nasrallah. Ja. Och Al-Shabaab, de där som Hillary Clinton inte ville terroristklassa av någon anledning. Mm-hmm. Ja, det är de som är värsta alltså, mot Sverige. De kanske har några atomvapen. Kanske det. Ja, det ska man väl inte säga något om. Alltså, nej, för fan, absolut inte. De här S-300 med spetsar som försvann från Arctic Sea har fortfarande inte dykt upp. Och är det några som ska ha dem till någonting så ska vi väl inte utsluta att det handlar om Sverige ändå. Alltså. Det ska man nog inte utsluta. Där, nej, precis. Och det börjar ju finnas fint utrymme för dem också. Och kom de flygande med en sån här... Ja, S-300 och skulle ju till och med ett patriotsystem kunna fungera. Ja. På andra sidan, de stoppade ett ryskt bombplan över Danmark. Ja, just det, precis. Alltså. Ja. Ja. Ja, det är speciellt alltså. Det är mycket speciellt och det kommer att bli och Storbritannien har alltså för 20 timmar sedan ändrat sina rekommendationer för Sverige och varna för eventuella terroristattacker. Det skriver brittiska utrikesdepartementet på sin hemsida igår alltså. Det är mycket troligt att terrorister försöker utföra attacker i Sverige. Du behåller en hög nivå av vaksamhet på allmänna platser, står det i uppdateringen. Ja, jag vet inte. Och Ranstorp går ut. Ja. Du kan säga se på broda droga vad det verkar. Ja, precis ja. Ja, vi får nog en beredskapshöjning. Jag tror det. Ja. Faktiskt. Ja. Kanske till slutet på veckan. Ja, till exempel. Ja, precis, alltså, jag vet inte.
faktiskt. Och ja, många saker går ihop. Och Lara Logan hade delat någonting och om 2013, det här med att Obama lät kontrollen över USAs nationella kommunikationssystem övergå till ett utländskt företag, Ericsson alltså. Mm. Och det här gav oöverträffad makt till en privat svenskt bolag utan lojalitet till USA. Mm. Och databasen som kontrolleras av Ericsson representerar ofattbar makt. Den innehåller hemligstämplad information, FISA-domstolar, Vita huset, allt som kan tänkas. Allt. Och vad betyder det här? Alltså, de överförde effektivt makten från den amerikanska befolkningen till ja, det här bolaget. Då. Nu skriver hon då Svenska Kronan och har någon idé om att det är den svenska regeringen. Att det inte är någon skillnad. Det är ingen skillnad på svenska staten och Wallenberg. Ja, men det kan man ju säga så. Alltså, men, jag tänker inte säga att hon har helt fel. Okej, visst. Alltså. Men det låter ju som att det är hans majonnäshonungen som... Ja, ungefär så. Ungefär så. Det var på Silvias uppmaning också. Ja, det, precis. Alltså, det tror jag också faktiskt. Hon sa till sin gubbe där liksom att nu, jag vill veta det. Ja, det kanske är så att hon är gift med kungen av en anledning och han heter Walter. Och man tänker hänga upp Walter nu. Skulle kunna vara ja, så. Ja, visst vet du. Visst. Och då blir... Då blir kungabarnen nazistättlingar. Ja. Ja, det vet man ju inte. Sådär. Och sen kom det en båt, Conny. Mm. Faktiskt. Jättelacho. Det imperiella ryska slagskeppet Rättvisan i Kronstadt sommaren. Jajamän, Rättvisa. Ja, just det. Och det fanns ju sån här ärbarheten, manligheten och de här. Det var ju gamla såna här pansarskepp alltså. Och de såg ungefär ut så här då. Ah. Ja. Och det här är ju lite konstigt. Det var för, och de undrar ju då vad betyder det där namnet. Och då kan man ju undra hur det kom sig då, liksom 1902. Men då var väl så att säga fortfarande... Då var det inte så... Ja, men då var det inte sån jävla ostyvis. Det var ju först 1905 som man lyckades pracka på ryssarna, det rysk-japanska kriget. Så då hade man väl håll i färgen och delade ut telefonen till Saren en bra stund och såna grejer. Eller på det viset, tror du inte det? Ja. Jag tror det. Jag tycker det var lite kul att den hette Rättvisan just det. Tyckte jag skulle faktiskt. Det var det jag reagerade på när den dök upp, den här Rättvisan. Ja. Hur som helst, en avdelning av fartyg från den norra ryska flottan gick till sjöss för att lösa problem i den arktiska zonen alltså häromdagen. Och det menade det ryska försvarsministeriet. I fredags så gick det faktiskt ut, om det var 6 eller 7 fartyg genom Öresund också. Och det är ju sådär lite extra så alla ska se att de går ut också. Och tänk, de kan göra det utan att kontrollera Gotland. Det är så. Ja. Eller de kanske kontrollerar Gotland och inte satt det på. Ja. Nu ska ryssarna få alltså. Nej, men... Och gör man reklam också från Westinghouse sida angående de här SMR-erna. Mm. Och det verkar bli en världssuccé med modellen AP300. Och det tror jag fan, det är om det är som de säger, att det blir en värld. Och en sån får plats i en sån här container. Undrar om det inte är såna de ska ställa in på Marviken. Den där battericontainerna. Ja. Det måste ju vara mer effektivt att ha dem såna stående där på ett område som redan är avsett för kärnkraftverk. Du kan ju ställa hur många du vill där i princip. Ja, men typ. Ja. Absolut. Faktiskt. Jag tycker det verkar jättekonstigt. Mm. Bra alltså. Ja, det är inget, jag ser inget dåligt med det här faktiskt. Det är inte så. Nej. Det blir nog bra. Ja. Samma det med de här jävla propellerparkerna som vi har i landet. Mm. Det tog upp sist då liksom. Att fan, jag gillar den. Det var en jävla bra idé och tanke. Och experter pekar ut Sydafrika för terrorfinansiering. De håller på mycket där. Har inte vi sålt vapen till Sydafrika? Typ JAS. Det har vi gjort. Typ JAS. Var det inte något med Sydafrika och
Cecil Rhodes tror jag också kanske var det, var det finansiering av, ja jag vet inte, var det Gandhi-familjen kanske, hur var det där? Ja, de var ju där också. Ja, mm. Så, sen var det väl lite sionism och det var, ja men det var lite av allt då. Lite allt möjligt, ja precis. Ja, lite allt möjligt kastade. London Communist League va? Var inblandat där också tror jag. Det var väl sån här roundtable-historier va? Men de här kommunisterna då, ja, London Communist League va? Det var ju überimperialister som Cecil Rhodes. Han känns ju inte så jättekommunistisk sådär alltså, men... Men då ska man, nej. Men och nej. Å andra sidan var ju kommunismen en ren kuliss också sådär, så, och aldrig avsett för att vara något annat heller. Nej. Och det var alltså en liten blåsning det också. Ja, faktum är väl att ingen av dagens partipolitik är något annat än en kuliss och blåsning. Där, precis. Det spelar ingen roll om det är kommunism eller kapitalism eller fascism, man kallar det vad du vill. Va? Det är vad det är. Va? Det ska dölja de realpolitiska förutsättningarna. Ja. Faktiskt. Ja du Conny, det blir en fantastisk vecka, det måste man ju säga. Jag misstänker det faktiskt. Ja. Det ska bli jättespännande. Det, ja. Och speciellt fram på slutet här över helgen och sådär. USS Arizona, ja. Ja. Det är speciellt. Mycket. Mycket, mycket. Faktiskt. Det är gott att komma. Ja. Och Investor föll rejält på slutet första veckan. Det har varit populärt det här giget vi gjorde med stålfransarna där. Ja, ja. Ja men det hoppas många, jag. Många som tyckte det var bra. Okej, okay, ja, jag hade själv en känsla av det. Jag har inte liksom tittat igenom det själv så jag var ändå med. Men det kändes jäkligt bra att göra det. Alltså. Ja, det var bra. Absolut. Bilpools, vi varvar ner här nu lite på slutet så tar vi lite bilpoolskandal här igen. Då vet jag var vi är någonstans. Ja, ja precis. Var så här förstår ni häromdagen. Att en av kommunens bilar stoppades av polisen mitt i natten när de fick in en nattklubb i Sundsvall. Alltså. Polisen har nu rapporterat händelsen till kommunledningen. Och sånt här verkar ske gång på gång alltså. Mm. Konstigt det där. Nej. Va? Nej. Jättemärkligt tycker jag. Ja. Det borde vara märkligt alltså. Att det som är märkligt är att det kan fortgå och ha fortgått i evigheter. Men å andra sidan sitter korruptionen i tapeternas öra. Ja. Ja men det har ju sagts mer än en gång från det här hållet. Liksom. Institutionaliserad korruption. Har man väl sagt. Så det är ju inget annat att vänta. Men det här är lite konstigt. Jag tror inte det här är riktigt vad ni tror. Jag tror det är något annat faktiskt. Det står så här. Sånt här verkar ske gång på gång. Och det är inte acceptabelt. Då har de här poliserna alltså. Mm. Mm. Har rapporterat händelsen till kommunledningen. Mm. Och det tycker jag är speciellt. Faktiskt. Rätt så jävla kraftigt speciellt skulle jag säga att jag tycker det. Ja, det är inte deras grej att göra eller? Det är väl inte det va? Nej. Det är väl inte det? Nej. Det är samma gäng alltså polisgäng som har sina problem med beslaget du vet. Det där beslaget, där det är så stark lukt så de får ta taxi hem efter lunchen. Ja, det måste vara något helt i hästväg det beslaget alltså. Ja, men eller hur? Ja, ja. Ja, visst alltså. Så är det. Alltså jag skulle inte, det kommer inte som en överraskning, men jag har haft en del kontakt med sådana där saker liksom. Och det måste jag säga, jag har aldrig känt mig yr för att det luktar. Det är aldrig någonsin. Det har inte hänt. Jag önskar däremot att jag hade gjort det där. Ja, fan vad mycket bättre. Ja, men så. Ja, helt men det mokad. Verkar ju liksom som att, och det är samma polisgäng alltså som skriver såna här lister då. Oh. Och då skriver de så här: den där och den där tror vi håller på med narkotika, så honom ska ni inte släppa in på krogarna. Det är ingen som är dömd eller sådär för de där grejerna, utan har de liksom gjort en lista då som säger till krogarna: det här förväntar vi oss. För nu, tänk så här, den här kommunbilen då, har kommunen något med alkoholtillstånden att göra, helt säkert? De har det, ja. Ja, visst. De kanske, och ska de ut och kolla alkoholstånd, när ska de åka? Ja, förmodligen inte när krogen är stängd alltså, det tror inte jag på. Det verkar dumt. Alltså jag, under alla mina år på krogen så där, så ett par decennier så var det alltid när det var öppet de kom. Alltså. Det var det, de kom aldrig på stängning. Nej, de gjorde aldrig det. Alltså.
Det var ju väldigt konstigt. Det var ju lite smart så de faktiskt. Ja, eller hur? Ja. Ja. Och då kommer det här gänget då på att de ska... Här är någon som är... Eller vederbörande ska åka och kolla alkoholtillstånd eller motsvarande, vad det nu kan vara för någon. Var det en månne vara? Mm. Kanske ska redovisa det för polisen vi och fasa om det är samma poliser som håller på med narkotikabeslag då, förmodligen känner de till att det finns narkotikahantering i stan då. Och kanske det eventuellt att de skulle vara inblandade i det också. Nej. Ja, men det är det jag menar, alltså de här kommunerna och förvaltningarna och sådär, det känns som att ja, när polisen tar sig sådana friheter, då känns det lite som att det ligger i farans riktning, att det har gått lite långt. Ja, då känns det som att det är dags för militär invasion faktiskt. Ja, men eller hur? Det blir ju så. Det är ja, men när, så. När polisen, annars som är det högsta då i civilsamhället, annars som ska, om de liksom blir genomrötna, men då finns det bara en sak kvar. Och det är som, ja. Alltså, vi har sagt många gånger, det hade varit helt underbart trevligt om vi slapp militär inblandning för att lösa den här jävla skiten. Men jag sitter ju så. Men så lär det ju inte bli. Det var det mest, det kanske är en av de mest byfåniga naiviteterna som har presenterats. Från ja, nej. Inte så att man hoppas att det blir så. Så aldrig att vi trodde det skulle, att vi hoppade. Nej, men så lite grann. Men ja, så det är liksom. Men det blir ju då, även om att vad jag ville komma fram till var liksom att även om jag nu önskar att det hade gått utan militär, om det nu inte går utan militär, då måste jag säga att då är jag jävligt tacksam att de finns. Ja, men så. Det är ju så det blir liksom. Ja. Inget jag vill önska, men behövs de så är jag fan nöjd med att de finns. Alltså. Precis alltså. Ja. Och det tog många år att komma fram till den insikten för mig. Jag har varit hyfsat antimilitärisk hela mitt liv. Ja. Och som sagt, det är väl många som väntar på spektaklet nu helt enkelt. Ja. Att det här ska så att säga börja bryta ut, och vi är väl i det vägskälet just nu. Ja, misstänker det starkt. Det blir fantastiskt. Kort sagt. Det lär det bli. Det lär bli en resa utav Guds nåd. Ja. Är det så att det blir något väldigt dramatiskt, alltså, så kommer det att bli kortsändningar i alla fall då. Det kommer att bli. Så det är inte misströsta totalt alltså. Och det blir en fantastiskt spännande vecka och mer dramatik än någonsin, alldeles säkert. Med det så tackar väl vi för den här veckostarten och den här måndagen. Så får vi se vad som händer på onsdag. Se vad som händer på onsdag eller tidigare eller torsdag, fredag är nog rätt så fria, om inte det blir torsdag är helt säkert helt omöjlig, och det ska väl vara fredag sent i så fall, jag möjligen har chansen att komma loss lite grann, men det får vi se som sagt vad det här det ger sig. Ja, det vet vi inte, det kan hända saker på andra håll som gör att det tar emot så att säga. Ja, jag vet, det är ju det liksom, det är en sak som man är väldigt klar över, man har inte, det finns de som har mer information man har själv, så är det. Så är det. Med det, kära vänner, så önskar vi er en trevlig måndagkväll. Det gör vi absolut. Hej! Tja!